Hej, hej och välkomna ska ni vara till en helt ny Fortnite-video på min kanal. Idag åt folk så kör vi på nordamerikanska servrar. Vi kör på NA East tror jag. Får se om vi kan träffa lite kända streamers eller YouTubers. Förhoppningsvis det är jag, Karven och Softis som kör i squads. Glöm inte att lämna en fet tumme upp så kör vi. Yeah boy, då tar vi ett vapen och så går vi rätt och attackerar, okej? Okay? Ja, han vapen är på väg just mot, han är mot stora hus. Han är bakom mig. Ja, men det är två personer bakom mig. Han landar vid poolen. Två pers landar vid poolen. Ja, jag är på stora tak. Jag har bara hagel just nu. Ja. Jag kan inte skjuta ner dit. Jag pruttar på dem. Ah, men för fuck. Ja, ah, okej, okay, du fick han. Nej, det var jag bakom också. Ah! Han är jättelåg. Bort. Tack, tack. Du vet, det är helt... Jag har ett skott kvar. Ja, 18. Var de jag bara fick, två? Jag fick så mycket träffar med Bruskadonsen, kan jag ta dem. Ja, du kastade in den precis när jag gick du in kan dit, inte ha fått så mycket träffar. Jo, vet du vad? För att jag träffade 90 där på hand. Så det, då måste ja, men det lät massor. Ja, men, de gör det. Det låter sjukt snabbt. Tyst, tyst, tyst! Adrener. Är det? Han är bakom. Han är på huden. Alltså har jag ingenting att skjuta med. Krypan eller? Vad sa du? Krypan eller? Eftersom han inte syndes i poolen. Nej, han kom gående så jag vet inte varför han kom springandes. Okej. Okay. Vad gör du? Han är ju där. Vad det gick inte att skjuta ju... What? Va? Jag sköt i va... Här är en sån här ju. Nej! Oh. Vad gör du? Ja, jag försökte att avbryta en drickning. Ah. Men tycker du att det är skulle... Nej, inget bra. Jag skulle ge till Karven istället, men jag hann inte. Grå A är här. Oh, Karven, 100% liv här. Va? 100% liv här. 100% liven här. Där. Ja, men jag har ju den. Ja, skit dit då. Tack ändå. I did not know. Jag har en mini. Det ligger en AE där inne förresten, en grå rackare ifall du vill ha... Åh, herregud. Jag snodde den. Hur lyckas jag sätta ut två, du vet? Nej, en... Den är skött. Nej, ja. Kom, mamma. Vi har en bra bit i ringen. Ja. Kolla på mitt vapen. Var det... Nej. Jag vill också ha... Svar nej. Där. Hittar aldrig den. Aldrig över till överdriva. Nej, det är extremt sällan. Aldrig över till överdriva. Vad var det för vapen då? Heavy shotgun, tänkte jag säga, men heavy cal. Heavy cal. Heavy cal. Heavy sniper. Då rensar den här skiten, sen tar min rift och sticker. Japp. Yep. Oförskämt lite folk som... Jag hittar aldrig den. Och så fick du den. Nej, jag fick gul avkapad hagel. Ah. I like. Great pain. Ja, much hurt. Jag tror den gör 197 i huvudet. Ja, den är så stark. Very much. Här ligger blå tack. Du, har du stor blå som du vill stacka? Ja, nej, en liten bara. Men varför tog du inte upp den gula dubbel då? Jag gjorde det, men det ligger en blå tack här, säger jag. Ska du ha den eller? Det ligger ju nej, dubbel, det ligger okay, dubbel gula ju. Jag har den, jag med. Ja, då var den till i så fall. Men du, ska du ha, kan du stacka den här stora blåa? Jag kan ta den istället för den lilla. Nej, ge den till Karven. Karven, drick. Ja, drick både lilla och stora faktiskt. Här uppe i huset här. Yes. Karven, drick eller? Oj. Och jag tror jag tar den här dubbel nuggen här faktiskt. Vi får sticka snart. Vi har en rift precis. Hur långt behöver vi? Ja, det är inte så långt. Semi-sniper ligger här. Grön. Grön. Ja, jag har en heavy som sagt. Jag har ingen shotgun-skott. Vad som händer? Här ligger en till mini. Om någon kan ta den. Minis everywhere. Nej, jag kan inte ta den. Jag kan bara. Det jag behöver däremot... shotgun skött. Jag har inte heller jättemånga. Jag har två.
Ja, det är skitlite. Det är jättelite faktiskt. Ja, du kan ta några av mig. Jag har 38. Ah. Jag ska bara ta den här kisterunen här så sticker vi. Du, det är en Rift jättenära här. Ska vi ta den eller? Vill du ha speeden eller? Typ. Vad sa du? Ja, nej vi... Ja, precis. Ja, där det brukar vara. Ja. Ja. Hopp. Jag kommer. Kom. Streamer loot. Streamer loot. Jag får lite shotguns innan vi sticker. Ja. Jag är bra och sugen på att köpa den där. Uh-oh. Heavy shotgun som var där. De... Jag var tvungen. Ja, jo. Var stack de någonstans? De stack nog till retail skulle jag tro. Ja. Träffar du? Nej, men det var så nära, så nära, så nära. Vi sticker in den här skiten. Ja. Nu sticker vi. Ska vi sticka till ytterkanten av retail? Typ? Eller ja, här någonstans? Nu åker ni åt olika håll. Har inte nu det. Ja. Jag tror att de är mer västerut. De som riftar det i alla fall. Men det kan ju vara andra här. Kistan uppe på den där vattentornet är kvar. Ja, men skit i den. Vi sticker hitåt. Sen går vi runt här. Jag tänker ifall... Jag tänker ifall det var... Ja, men det är en kista där uppe. Ska vi inte in i stan då? Jo, det kan vi göra. Jag vill bara ta den här kisteronium. Bra. Jag vill se om jag får någon bättre AR. Jag har en grön AR här. Jag har en grå. Det har du, ja. Ja. Det var minis här. Var det de som vill ha det, eller? Nej. Ja, jag kan bära. Nej, men du, Karven. Ja. Här. Drick upp den här. Jag kommer. Oh, hopp. Tack. Slushy. Slushy, slushy, slushy. Everywhere. Ska se ifall du hittar en bättre AR någonstans. Jag vet inte om det har varit folk här. Jag tror inte det. Istället. Jag tror inte det har varit folk här, för då hade ju den kistan varit tagen. Ja, men här är jag. Vart fan är du då? Retail. Ja, men mannen. Vad gör du i retail? Jag är lite efter en bättre AR. Ah! Här kommer då. Det kommer. Någon har varit här i alla fall. Oh ja. Men det ligger grejer på taket, så det jag reagerar på. Huh. Är det, det är någon som har byggt sig där ju. Nej, jag byggde lite nu. Då är det du som har byggt där då? Det kan det vara. Rätt framför mig här. Nej. Jo, men jag var där någonstans. Okej. Okay. Här är ju folk som har dött. Vad snackar du för skit? Är det? Ja. Jo, men jag sa ju att jag såg att det hade varit folk här. Här är en grön AR. Tre. Skit. Nedanför. Här är ju massvis för folk som har dött. Det ligger sugplopp på vattentornet. Under dig, bror. Ja. Det... Oj, här var det grejer. Den tänkte du sno från mig. Ditt nej, as. Det tänkte jag hatar den. Jag tänker ta upp den där skiten. Du tänkte stå den! Oj, fucking vad hände där? Basic. Det är en grön AR där som sagt. Den tog jag. Ja. Det ligger en grön AR för du ska, Karan. Nej, jag har bättre. Det, aha! Oh, det asså? Har han, ja. Vad har han då? Han har bättre. Nej, jag har silence score. Ja, bättre, nice. Sorry. Oj, folk som skjuter på någon annan. Ja, jag hör det. Det är långt bort. Det är uppe i tornet där. De bygger ja, där. Det är folk där uppe. Ja, ända där borta. Vi tar dem. Ja, digen. Jag kör långskott. Jag kör långskott med digen här. Ja, lycka till dig. Jag har inte så mycket annat att erbjuda. Vi är ju faktiskt inne i cirkel här. Vi pushar. Ja, vi är ju inne i cirkel här så att säga. Jo, men pusha dem. Ja, det är någon som skjuter på någon annan här. Jo, jag vet. Det är därför jag vill pusha dem. Ja, men vad fan, du stod och tittade på någon annan. What? Okej? Okay? What? 262 meter. Nu var ju han i och för sig. Nu var ju i och för sig han downad, men okej. Okay. Alltså, vad? Ja. Fick du, men hur fick du? Nej, du fick inte. Nej, jag fick inte.
tyvärr. Nej. Jag ser det. Han står och... Han står och snipar åt höger. Ja, jag gör det, ja. Ja, nej, han! Kom nu, kom nu! Fint! Jag och Karve pushar. Ah! Åh, jävlar. Ner! Du skojar, fick jag den i luften? Fick jag han i luften precis? Japp. Ner till där. Jag missar allt. Inte dö. Jävla nu. Många är de egentligen? Det är minst tre personer. Nu är de döda allihopa. Alla är döda. Fick jag han i luften där? Såg ni det? Japp, det fick du. Vad i hela fridens namn? Ja, för jag såg det. Ja, det var helt sinnet. Blå är det i soffan. Den tar jag gärna. Ja, yeah, boy. Så tills jag la ut small potions om du vill. Det vill bakom jag ha. Ja, jag ska bara... Det var ju helt lite snabbt. Sinnessjukt. Innan ringen kommer. Jag fick alltså han i luften när skiten gick sönder. Vart var... Den Lika? Ligger den. Där. Fan. Hej! Wow! Här kommer stormen. Ja, jag såg det. Det är därför jag måste röra lite på här. Så, nu är jag ute. Yeah, boy! Ja, en god push. Jag skulle vilja se den där repris faktiskt. Ja. Vilket jag i och för sig kan också. Men från North. Ja, det var... Det låter som någonting från Sagan om ringen. Det sitter North. Ju en in i huset. Det är han satt ju in i huset! Ja, han var ju weather, fattar du alla? Han var jätte... Det är folk som landar där mot norr nu. Ja. Alltså det där var det töntigaste jag sett. Det var typ fisk AFK. inget hela menat då, såklart. Ja, men han gör ju så. Jaha. Ibland. Ja, men han sitter och gömmer sig och går ifrån datorn och ser hur långt han kommer. Fiskarn. Det är jätteroligt. Jag tror han har kommit ganska långt på det faktiskt. Ja. Alltså bra placeringar. Det är mycket möjligt. Vill du säga någonting till fiskar nu? Good luck. Ja, nice. Att vinna en sån match. För det tror jag blir jävligt svårt. Ja, det blir det nog. Men alltså bra placeringar kan man ju få. Men tänk om man skulle sitta du vet, i Oj, mitten rift. Och bara random sätta sig där. Det är fun. Träffad. Vad i hela fridens namn? Ja, jag fick en träff. Han kommer här nu. Ja. En är låg. Åh, han är så låg. Han är knockad. Killad. Vi tar hans spolare först. Kom här. Fan vad de bygger. Ja, mycket skott. It's my high ground now, man! Nej, det var inte alls det. Nej. Jag plockade en lackare. Tog de slut, eller? Nej, det tror jag inte. Jag tror det är någon kvar. Gear silence. Ja, det ligger. Vad skjuter vi på? Är det folk där uppe, eller? Ja. Vart? På mig. Ja, där. Jag såg en. Inte skjut ner den här skiten nu. Nej, jag är lite rädd för att skjuta ner dig faktiskt. Men jag ser han inte här nerifrån. Han har seriöst ingen HP kvar här. Vart är han då? Han är längst upp någonstans, va? Ja, är han uppe hit. Ja, han är uppe. Oh, han ramlade ner. Nej, han byggde. Oh, han är med mig. Ja, jag hittade han aldrig. Herregud, att tappte fickan där alltså. Va? Han gömde sig? Han hoppar runt här. Nu kommer stormen. Vi är precis på gränsen, men... Ja, men jag såg han. Folk nord. Ja. Ja, jag ser. Oj, jag ser. Softies, jag har small potions till. Ja, kan vi flytta oss lite typ här? Alltså. Fick du upp kanske? Lite gött vapen och skit, eller? Nej.
Den ligger gul Silence Star någonstans där om du inte har den. Ja, jag tog den. Ja, du gjorde det. Vad fan nice. Står han där uppe? Det gjorde han tydligen. Jag ser inte, nice. Jag är bakom ett trä. Det är en till där. Pusha nu, ja. Pusha. Ja, vi håller på. Är det bara en skåd kvar nu eller? Det är bara de två kvar nu, så pusha nu. Pusha, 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 så är det våran vinst. Stressa. Han håller på att föröppa. Har du mer så fortsätt. Ja då. Skjut. Knockar igen. Träffa. Yeah. GG! Dead! Ja, jag kan säga alltså, det här var ju... Gott folk! Glöm inte att lämna en fet tumme upp! Det här var ju alltså, vi testade precis North American Service. Vad heter det? West eller East? West eller North? East. West, East. North, East. Skitsaksamma. Vi testade North America i alla fall. Ja, det gjorde vi. Det var kul! Det var roligt. Det var lite annorlunda här än det på det var EU. Det kändes inte så... På något sätt så kändes det inte så stressigt. Nej, det gjorde det inte. Förutom den här jäveln som jag mötte i någon sorts jävla bildfight här, så vi byggde till skyarna. Men i alla fall, gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp, kommentera, prenumerera, kika in grabbarnas kanaler, lägger länk i beskrivningen. Så ses vi imorgon. Jajamän! Ha det bra! Hej då! Hej då!